Medievärldens hetaste snackis just nu är topplistan över Sveriges tre vidrigaste röster. Ja, vänta lite nu. Är det här verkligen den hetaste snackisen? Otroligt mycket snack om det här på stan just nu. Vart finns den här listan? Det är inte riktigt, den komponeras as we speak kan man säga. Aha, det är du som har hittat på den. Det är jag som har hittat på listan, ja. Och det finns ju mycket skit där ute att välja bland. Vi har ju hela de södra regionerna. Vad har vi varit inne på förut? Ska vi släppa nu? Jag har alltså gjort en lista, topp tre, över de mest fasansfulla rösterna vi har i det här landet. Okay. Offentliga personer som man gärna inte hör. Men de är duktiga, vad ska vi säga, begåvade. Men just det här med rösten har de inte haft med sig från födseln. Vi ska börja med plats nummer tre på den här plats nummer ett-listan, om ni förstår det. Jag förstår. Och det är alltså journalisten och författarinnan Annette Kullenberg. Så här låter hon. De som tror att de är förebilder, det var ju min fröken i hushållslära och min syfröken. Hon trodde att hon var förebild och jag kunde ju aldrig lära mig sy. Och då så sa hon så här, Annette, vad ska det bli av dig? Ja, jag tycker det här låter, har några kommentarer i studion? Plats nummer tre, Annette Kullenberg med sin unika röst. Ja, det får man säga. Den släpar sig fram lite grann. Det är som att hon alltid ligger lite efter själva sammanhangen när hon pratar. Att hon liksom hinner ifatt sig själv hela tiden när hon pratar. Hon låter ju oftast rådrogad. Ja, och packad. Ja, precis. Och allting på en gång. Ja. Men hon är härlig ändå. Ja, man älskar henne ändå. Ja, hon har roliga åsikter. Vi ska gå in lite mer då på plats nummer två. Där vi då ska gå in, där det handlar mer om lite mer det här äckliga farbrorspåret. Mm. Skådespelaren Rolf Skoglund. Ja, jag såg i fönstret att ni har såna här höfthållare. Ja, det vore något för min fru, Karin. Hon är min storlek. Ja, se. Jag har glömt vigselringen hemma för jag badade bastu med Lennart i morse. Det är han från Väderfall till Brödra. Ja, och mäklaren med Kjell Bergqvist också med. Den är ju rätt läskig, va? Är det inte det? Mm. Eller vad tycker du om den där rösten? Men den är ju mer med flit, inte läskig. Nej, han pratar så. Han är ju nästan så här. Han var ju här och pratade om Väderfall två. Han har lite av den här. Han pratar rösten. Ja, det låter ju som om han onanerar när han pratar. Om man ska vara uppe. Jag säger det. Ja, jag hade helst sett att du hade sagt något annat, ärligt talat. Men... Masturberar. Ja, men du behöver... Dra tack, den tack, långt. Tack, Anders. Dra den. Där, pappa, vi ska väl inte uppmuntra Anders, din... Okej. Alltså, Sveriges vidrigaste röst, alla kategorier, kommer faktiskt inte från Sverige utan från Norge. Varsågod. Ja, riktigt god morgon. Soligt och vackert väder som ni kan se utanför. Det har varit ganska låga temperaturer under natten. Det var så lågt som minus 2 grader i Hagshult i Småland. Och för vår del så ligger temperaturen just nu mellan 4 och 6 grader. Nej, men nu kan du, jag fattar inte alls vad grejen är. Det är jävla sjukt den där rösten, för att det låter som att den ligger i falsett hela tiden. Det ligger och pickar på mina nerver. Vinden den är nordlig, men fram på dagen så stiger den då temperaturen upp emot en 17, kanske 18 grader. Det blir en